Så där. Jag är tillbaka här. Idag blir det faktiskt lite fydd i skruvande här. Som ni ser så behövs det. Denna, jag kanske råkar låta han stå ute under hela vintern. Så han har liksom blivit lite... Ja. Det kommer mycket snö. Lite rost har bildats. Så det jag ska göra. Jag har slang här. Här är en slang. Så att jag ska byta det här. Fixa ordning det. Sen ska jag ta ur axeln här. Kanske fetta in den lite. Broms fungerar i alla fall. Gasen funkar. Kopplingen. Den funkar inte. Men jag tror att det blir bra när han är varm faktiskt. För det har krånglat här förut. Nu får jag trycka ner den där lite. För han stannar upp där. Så. Sen behöver lite jobb. Imorgon är typ sista dagen. Det är 9 grader varmt. Typ. Så då sista dagen jag kan köra lite. Så jag ska fixa den här. Och imorgon blir det en Fyddy-vlogg som jag spelar in. Så det blir lite video på Fyddy. Den här har en dekal här kommit på. Och den där, där nere. Där, 62. Lite plast. De här fotpinnarna som nytt. Ingen glapp. Helt perfekt. Men, kollar man så här. Så ser ni att de pekar inte så fint. De går typ sådär och sådär. Så det ska jag försöka fixa. Efter jag har känt hur det känns. Men ja. Men det är den här vi ska hålla på med. Det jag ska göra är att jag ska städa ihop lite på bänken där. Sen så kör vi. Då man förstod allt. Så introlåten hade vi ett fel platta där i början. Det senare. Jag har allt. Vart får du göra det? Åh, så sådär. Det kan hända. Sådär var det ihopplockat. Skitbra. Nu ska det den här. Som är det jag ska göra nu. Kazakstanska. Ta bort den här kommentaren. Du har just förstört alltihop. Tack för att ni har lyssnat. Vi syns på Twitter och sms. Sådär. Då har jag den här. Lagren är faktiskt nyare än här. Det jag ska göra nu det är att ta av den här skivan här. Då var jag faktiskt lite imponerad. Fortsatte du? Jag fortsatte. Ja, det är bra. Jag blev i soffan på jobbet och fick jobba på i soffställning. Ja, skrika, va? Flytta den där! Vad hade du den så fixa för fan? Nej, så att jag har haft svinont. Men sen har jag till så här kiropraktor och naprapater och massor och grejer. Där, då har jag fått av skivan där. Det jag ska göra nu är att jag ska försöka gänga om de där hålen lite, för de är inte så fina. M8 i den där. Så det ska jag göra alldeles strax. Det jag ska göra nu är väl egentligen att kränga av däcket. Jag vill inte kränka någon. Sådär, då har jag fått av däcket här. Jag tror att det här är anledningen till varför det började åka sådär. Att jag tog silvertejp som inte är så mycket grepp i. Och det gjorde att slangen rullade lite, eller gled. Vilket slutade i att den gick sönder. Men ja, jag ska väl egentligen bara lägga i det här nu. Försöka inte få punktering och så blir det jättebra. För tjock TV.
2 mm från skärmen, så plockar du två cigarettfimpar som man hade hittat ute på gatan. Och lyssna på den här. Där har du... Ja, nu har jag hållit på här en stund. Så kom jag på att jag har glömt fälgbandet, eller ja, tejpen som jag tänkte använda. Så jag tar av det här igen och fixar ordning det. Så där, då har jag fått på den här. Jag hoppas att det är tätt, det verkar tätt som det ser ut nu. Men jag ska väl skruva på den på krossen och så är han väl platt imorgon. Ja, jag ska bara börja skruva på den. Alltså den går så bra. Luft verkar hålla. Alltså det här sätet dock. Det är så hårt. Det känns som att man sitter på en planka. Men det ser mjukt ut det här. Det var lite startproblem. Jag har inte startat den på ett halvår så. Kick finns det ingen så jag fick lov att rulla. Riktigt nice. Men det var det för den här videon.